Hej, hjärtligt välkomna till dag nummer av min 24 dagar av Christmas. Och nu är ni välkomna att ni ska köra lite så här vad jag kommer dekorera mitt hus med, eller vad jag har köpt. Eftersom att jag har haft lite julfriden innan, men då har jag bara haft ett rum. Och nu bor vi ett helt hus, och ett helt hus måste dekoreras. Och jag har skaffat allt möjligt konstigt shit. Och jag är en hemsk människa, så allting är köpt på Wish. Ish princip där jag inte hade sen tidigare, men det kanske kommer komma mer under tiden. Men det jag ska visa nu i fall är lite mini wish julinredningshaul. Det är så gulligt, i det första paketet kommer det lite mer av det. Hoppas ni gillar paketet, att det är bra så här, så att, hoppas ni kan ge oss bra feedback och kommentarer ifall det var bra. Och sen slutar bara, may the lord be with you. Och man bara, Gud har alltid vet mig. Och första paketet är en grej till toaletten, så den här ska ligga längst ner. Och sen ska den här vara på toalettsitsen. Och sen den här uppe på toaletten. Så det kommer se ut som lite snögubb. Alltså jag förstår, alltså ser ni hur gulligt detta kommer vara. Och andra paketet innehåller bara en liten gullig vanlig standard tomte med lite swoosh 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 ben. Sen så har jag även skaffat snöflingor som man kan fästa på glasrutor, på väggar, på överallt vad man känner för att man behöver några snöflingor.